Precis. Nu är vi live. Fantastiskt. Ja. Vi har lovat här, jag och Anna, att vi ska dela från sidan så att så många som möjligt får tag på den. Så vi ska, vi ska kolla här båda två så att det går. Där har vi. Kolla. Startat videoparty. Precis. Superfint. Nu är vi live. Oh, så medan ni som var att vara med oss här live landar in så ska Anna få fixa med det tekniska lite grann. Så bara ta en stund, en fin plats att sitta på där ni kan landa och jorda och vara fullt närvarande i det här samtalet. Jag jobbar mycket med transformativa samtal. Jag lovar att det här kommer vara ett transformativt samtal. Så det är värt att ha utrymme och lugn och ro och ge er själva den gåvan. Och den här livesändningen fungerar så att Anna sitter på en plats, jag sitter på en plats, ni sitter hemma hos er. Jag kan inte se er som i en vanlig Facebook-livesändning där jag kan se vilka som är med. Så skriv jättegärna i chatten, för chatten kan jag se. Så kommunicera jättegärna med oss där så att vi vet om någonting växer er, om någonting vibrerar hos er, om någonting uppstår på olika sätt. För då kan vi få direkt feedback in i samtalet så att ni också är med. För det här är inte ett samtal mellan mig och Anna. Det här är ett samtal för oss allihopa. Och vi bestämde ganska kort in på här att vi också ska hålla det på svenska. För det är svenska rötter som vi kommer att prata om. Det är det svenska. Vi kommer att prata om det internationella liksom, allmänna häxåret. Men rota det i den svenska historien idag. Så det kändes viktigt. Nu ska vi se. Jag ska bara ta med skorna. Sen är jag redo att åka. Yes, härligt. jag gjorde det här nyss också. Japp, jag måste också alltid vara barfota. Ner med rötterna, för nu ska vi djupdyka. Yes. Jajamensan. Och hej Empa, hej Dun. Härligt att ni är med. Super, super fint. Och hej Anna. Oj! Hej! Vi är inte alls med än. Nej, kameran är inte med. Nej, vänta, nu ska vi se då. Ja. Nu så är jag väl med. Så. Där. Yes. Hej! Nu är jag hej, mitt i kameran Anna. Också. Hej! Tack så jättemycket för att du tar den här tiden för oss. Jag vet att det händer så enormt mycket i ditt liv och på din resa just nu. Och det ska bli jättespännande att få höra om det. Men verkligen från djupet av mitt hjärta, tack för arbetet du gör och för resan du gör och för det otroligt generösa delandet av din resa och dina projekt som du jobbar med just nu. Det är tack vare er som jag vågar, vill jag börja med att säga. Var är du idag, både fysiskt men framförallt kanske känslomässigt? En grej jag har i de här samtalen är att alltid börja med en känslomässig incheckning. För det är en kultur jag tror så otroligt mycket på, att vi behöver börja med öppna och länka in och landa och dela från en autentisk plats. Jag vet att det här är din medicin, men var är du just nu? Ja, jag har ju drömmar på nätterna som är väldigt vägvisare i mitt liv. Och jag vaknade med drömmar i morse som satt mig i en ny skapande process direkt. Och det är så att när jag väl får de signalerna så går det inte riktigt att stoppa, för det är inte menat att stoppa. Det är synkroniserat med vad som pågår. Och framförallt nu så är vi i en otroligt synkroniserad tid, den här helgen och de här dagarna. Så att för mig var det
inget snack om att jag skulle göra det jag gjorde nu på förmiddagen. Och det handlade om att jag tillsammans med jurist och författare Annika Anderbark är ju i farten och skapar och släpper en massa projekt just nu. Och idag, och ja, igår också, men främst idag, så har vi tillsammans med många andra i vårt nätverk som vi nu har byggt upp med författare och opinionsbildare och så, öppnat upp en ny portal som heter Kvinnohistorier. Där det handlar om att kvinnor som inte fått ta plats ska få ta den plats som de förtjänar. Vilket är en del av mitt konstnärskap också. Det senaste jag gjorde var ju att lyfta en sång som är skriven av en kvinna som ingen nästan minns är skriven av en kvinna, men som vi sjunger varje valborg, Vår vind är friska. Men i alla fall, jag är på en plats där jag skrev ett inlägg, en liten krönika nu på morgonen i samband med att jag då öppnade och delade den här sidan, kvinnohistorier.se, och där jag kopplar samman det med det som hände här om dagen som spräckt hål på en ny bubbla som någonstans är helt i linje med allt som händer nu. Och det är att det här med Paolo Roberto hände och att han har trätt fram och alla olika synpunkter och tankar kring vad som är rätt och fel i sammanhanget, kring att han är smart att ta plats och vända det till hans fördel och så vidare. Och så. Och jag har valt att skriva en krönika utifrån det. Utifrån min upplevelse och syn på maskulin och feminin läkning och konflikterna däremellan. Och jag var väl inte riktigt beredd på att få så starka mothugg direkt som jag fick. Men nu är det så. Vi är i en tid där som är så otroligt lättantändlig. Och i det här läget så handlade det ju absolut inte om att jag ursäktade det Paolo Roberto har gjort på något sätt. Men det jag saknar och det mitt hjärta krossas av är bristen på insikt kring sjukdomsbilden. Vilket absolut inte rättfärdigar beteendet. Men att det faktiskt är två olika saker. Och det här är någonting som självklart triggar många. Och jag var väl inte riktigt beredd på den hatstormen som kom väldigt snabbt in i min inbox på Messenger. Men samtidigt så litar jag till processen. Och mitt i allt ris jag får när jag väl uttalar mig så får jag också såklart väldigt mycket ros. Och jag känner det precis lika starkt. Så att jag är i ett sårbart läge just nu, men jag är här och jag är väldigt, väldigt tacksam över att få vara här med dig och med er som tittar just precis nu. För att det är helt i sin ordning, känner jag. Det är väglätt, det är synkroniserat. De här dagarna är stora just nu. Och jag känner mig också otroligt tacksam över att du är här med oss just nu av den anledningen. Och jag bjöd in dig hit för att jag kände en enorm längtan efter att få öppna ett utrymme där vi kan prata om det som jag kallar för häxsåret. Det som är en av de fundamentala rädslorna i mig. I att stå i min egen kraft, att tala min sanning och dela det med världen. Och det här som har hänt dig idag och som du tar upp för mig, så väcker det jättemycket känslor och reaktioner i min fysiska kropp just kring det. Rädslan att bli utestängd, rädslan att bli utesluten av det kvinnliga kollektiva, rädslan för att bli dömd på olika sätt. Så att jag tänker att det här det knyter liksom ihop med till kärnan någonstans. Men innan vi går in där djupare, skulle du vilja, om du skulle sätta några ord på
på den resan som du gör och det missionet som du någonstans har här, vilka ord skulle du sätta då för de som aldrig har mött dig förut? Vem är Anna Wild och vad är den här resan som du är på? För det är en väldigt tydlig resa. I grund och botten nu, jag är konstnär. Och jag skapar, jag är från början dansare, men ordet är mitt främsta liksom verktyg och tonerna, sången är också någonting som jag använder för, jag ser det som att tina, att det är mitt verktyg att hjälpa någonstans kollektivet att tina upp. Och uppdraget som jag kallar det handlar ju om, dels så har jag ju varit intresserad av fenomenet, samhällsfenomenet häxprocess och trolldomsprocess sen jag var 18 år och hade en väldigt stark upplevelse i en kyrka under tiden jag sjöng. Och efter det så gick jag helt och hållet, när jag kom i kontakt med vad det var jag hade varit med om där, så har det varit liksom ett återkommande tema i mitt liv att jag, framför allt när jag har vacklat och hamnat i det som varit mitt mörker som är kopplat till avvisningens sår som jag bär. En skada som är fortfarande inte helt läkt i mig. Har häxprocess och trollningsprocess varit ett sätt för mig att förklara min egen situation. Och därför har jag någonstans också varit, ja, hela mitt konstnärskap, allt jag har skrivit och har sin grund i det som fenomen. Och resan jag är på just nu är tillsammans med många andra som också har det här som uppdrag, bland annat då jurist och försvarsadvokatförfattare Annika Anderbark som har dykt ner i häxprocessernas vagga i Sverige. Och den vaggan har jag sökt, och när jag väl insåg med hjälp av henne vart det var någonstans, så blev det tydligt också att jag har varit där hela tiden. Dalarna. Det är här min mamma bor. Det är här jag har, ja, inte mina rötter. Det är också där, så. Det är också där du är rent fysiskt nu, visst är det så? Ja, ja. För att du är på, inte bara på liksom den stora resan, utan du är också på en intensiv resa just nu. Och har 5 veckor framför dig. Vad är det du dyker in i just nu? Jag vill bara säga det för de som kommer in här nu också. Att vi sitter i ett program som gör att vi kan inte se vilka som är med här. Så jag har ingen aning om ni är vana vid att vara med här på Sunday Sessions med mig. Eller om ni kommer någon annanstans ifrån. Men ni får jättegärna skriva kommentarerna, för då ser vi vilka som är med och vi kan inkludera er. Så dela jättegärna med saker som kommer upp i er tankar. Jag läser kommentarerna och kommer lyfta dem. Och Idun är med och är superglad att hon är det, för hon är också utbildad kvinnohistoriker, så att hon hejar på dig, Anna, och är jätteglad över att du väljer att lyfta det här. Så otroligt värdefullt. Jag vet att det är Iduns stora passion i livet bland annat. Men berätta om den här specifika resan du är på just nu. Vad är det som gör att du är i Dalarna och också, det är så många hjul som sätts i rullning hos dig just precis den här helgen. Vad är det som händer? Vad händer inte just nu? Jag är i Dalarna. Jag är på väg imorgon. Nu igår så hade jag ju det första eventet i Älvdalen i Dalarna. Som alltså är platsen där häxhysterin startade. Vi hade ju häxprocesser runt om i Sverige innan det också. Men inte av den här proportionen. Som sen tog fart i mitten av 1600-talet. Det som är meningen med de här 5 veckorna är att jag har 4 olika uppdrag som jag kommer arbeta med i Älvdalen på plats och vandra i de här första trolldomsdömda och deras fotspår, deras historia. För att någonstans är det ju så, i allt som händer så finns det ju en orsak till
varför som ligger bakom och gömmer sig i bakvattnet och som inte, som så lätt missas och glöms bort. För att vi kanske inte ser skogen för alla träd. Och, så att det jag ska göra de här veckorna är dels att använda mig av Annika Anderbarks bok där hon redan har skrivit den utifrån protokoll som hon hämtat från tingshuset i Älvdalen. Som, så har, hon har liksom skrivit en roman men på verklig grund utifrån vad som faktiskt hände. Och den fokuserar främst på en kvinna som heter Marit Matsdotter som blev friad. Som överlevde den första häxprocessen. Och hennes ättlingar och släkt finns kvar i Älvdalen. Jag har redan träffat några av dem och jag kommer träffa dem igen. Och dyka ner i hennes historia. Och det är, i boken får man följa henne då. Så att jag kommer åka runt på olika platser, olika fäbodar, vilket där också hör till själva delen att det är en kvinnokultur som är helt bortglömd på, för många, eller som vi inte vet så mycket om. Jag kommer följa hennes fotspår men också många andra kvinnors fotspår på de platserna. Jag kommer läsa in en audioguide som kommer kopplas till QR-koder som gör att man kan genom kulturturism ta sig runt och få höra de här historierna om platserna och om kvinnorna. Men det ska sägas att det var också män, självklart, men inte lika många. Absolut. Det var 95% kvinnor i Sverige. På Island var det flest män, så att det är jätteolika. Och även till detta så finns orsaker, och det är ju orsakerna som är så intressanta. Så att jag har lite olika uppdrag. Jag kommer också att göra en dokumentärserie för vår nya YouTube-kanal. Och, men sen det största kring hela projektet är att jag ska scensätta boken. Och jag ska ge liv åt Marit Matsdotter. Jag ska förlänga hennes liv genom min egen kropp och varelse. Och plocka upp hennes öde på scenen. Och min förhoppning är att genom kontakter jag har så småningom börjar jobba mot filmbranschen. Precis som man, som Disney har lyckats med Frost. Som en barnfilm men som säger så mycket mer. Så kommer också det här lyftas till den nivån. På sikt. Jag behöver bara ta en liten stund här. För det du delar nu berör någonting väldigt, väldigt djupt i mig. Jag känner både hur min livmoder arbetar men också hur mitt det är någonting i mitt hjärta som smälter av det jag ser och det jag hör i både ditt och Annika, visst är det så i ert arbete och många många fler med er, för jag vet att ni är jättemånga som jobbar med de här sakerna. Det är den enorma kärleken. Utrymme för mig är kärlek. Och det ni gör nu är att ni ger de här kvinnorna främst utrymme, deras historier får utrymme och de får den kärlek som de förtjänar och förtjänade då. Att vi ser och hör deras historia idag, den historien som inte blev trodd då, för annars hade de inte dött i de här processerna. Och vi har Empa här med oss, skriver också att det är jätteviktigt att de bortglömda historiska kvinnoliven kommer fram. Så hon hejar på dig och hejar på det arbetet som ni gör. Idun frågar vad boken heter som Annika skrivit, boken om Marit. Oväsen i Älvdalen. Oväsen i Älvdalen. Och det är ju från mitt perspektiv så den resan ni gör är en resa av läkande. Det är en resa av lyftande av sår, vilket gör att det är en väldigt smärtsam resa. Det är smärtsamt för mig att länka ihop, det är smärtsamt att erkänna att det här sitter i oss, det sitter i våra celler, det sitter i våra hjärtan, det sitter i våra livmödrar. Men för att ett sår ska kunna läkas, för att ett trauma ska kunna läkas från djupet, så måste vi titta på det, vi måste möta det, vi måste känna alla de känslor som vi aldrig tillåtit oss att känna.
Så för mig så är det det jag ser är att du är på en resa av att skapa utrymme, att ge kärlek till de här historierna så att vi kan få möta dem och läka det här såret. Det här kollektiva såret och också individuella såret. Alec skickade in en länk här, så att jättebra, till Oväsen i Älvdalen. Så att, tusen tack. Troll spricker i solsken. Precis så. Och jag ska se om jag blir lite snurrig, för det är mycket som trycker på och vill komma in här. Men om du med egna ord skulle beskriva det som jag kallar för häxåret, vi har pratat lite grann om det, så jag tror att du vet vad det är jag syftar på. Vilka ord, vad är din upplevelse här? Vad är din personliga men också kollektiva upplevelse? Vad är det vi pratar om för någonting när vi pratar om häxsåret? Vad är det som vibrerar i mig och triggas i mig här när vi pratar om de här sakerna? Till att börja med, så eftersom jag också är... språk och ord är verkligen ett av mina... Och där, så vi kan redan börja där med något som kallas för etymologi eller etnologi. Som alltså handlar om ords ursprung och betydelse. Häxåret handlar redan om de första tre bokstäverna i det ordet. Häxa är någonting som också beskriver hela bubblan som behöver spräckas. Ordet häxa härstammar från det tyska Hagazusa, som alltså de två munkar som skrev Malleus Maleficarum-boken som förklarar hur ondskan kring kvinnan och vad det som är så farligt i hennes väsen och varför Gud enligt dem menar att hon inte bör existera i sin fulla form. De använde sig av ordet Hagazusa. Och i Malleus Maleficarum, som alltså är grunden för hur häxprocesserna och hur häxjakt skulle skötas, så används ordet Hagazusa, titeln på de här kvinnorna. Och i Sverige blev det då häxa. Och det ord är energi. Och så att redan där så är det en stämpel på någonting som inte finns, som inte är sant. Och det är hela det som häxåret, som jag synonymt kallar för avvisningens sår. Utanförskapets sår. Avvisning på det sättet som till exempel då när det handlar om att bli trolldomsdömd. Att de som blev det blev också ifråntagen all makt att förändra sin egen situation. Ju mer man försökte bedyra sin oskyldighet, ju värre blev det. Ju mer, ju tyngre föll domen. Så att det viktigaste var, det enda som kunde hjälpa en var att bara vara tyst och ta emot det man fick. Man blev fråntagen all makt att förändra sitt eget öde. Och det här är någonting som är djupt aktuellt fortfarande och som går att dra paralleller till hur många olika typer av processer och skeenden idag. Men det som också härstammar ur det här är ju det här kvinnomissförståndet kring kvinnan som väsen, som bottnar i en maskulin energetisk rädsla. Och så har det gått runt. Och på så sätt förtrycker vi varandra. Så att häxåret, synonymt med avvisningens sår, synonymt med att bli stämplad för någonting man inte är, men som skapar uttryck i en, som till slut får en att någonstans tro att man ändå är så. Vilket var vad som hände då. Många som angav sig som skyldiga. För de tänkte att
Ja, min mormor har ju lärt mig sina gallrar och ramsor och jag har ju använt dem och jag vet inte riktigt varför, så att det är jag. Ja, och det var, och sen så har jag ju blivit väldigt, väldigt rädd för att den, det som hände då, vilket gjorde att jag blev hysteriskt rädd och agerade i affekt. Och det var säkert för att jag egentligen kanske är en häxa. Mm. Eller då trollkona som man sa på den tiden. Ordet häxa började inte användas förrän i mitten på 1800-talet i Sverige. Och här finns det ju samma sak idag. Vi är många, många, både män och kvinnor. Men jag tror att det övervägande flest kvinnor som tar på sig skulden för att vara svartsjuka, vara kontrollerande, vara fel. För att man känner egentligen i djupet en så enorm rädsla för det som jag skrev om idag i morse, empatilöshet. Vad empatilöshet från den trasiga maskulina energin kan skapa. Där har vi min syn på vad häxåret är också. Men ja, avvisningens sår. Jättefint, tack. Och jag känner, liksom, när vi fortsätter att prata om det här, att det händer jättemycket i min kropp. Och det skedde ett djupt skifte när du sa orden av att det inte är sant. Det här är en illusion, det är en bild som har skapats för som vi ska köpa. Det är en sanning som inte är sann. Utan det är en bild som har målats upp för att vi ska köpa in i den sanningen. För att vi ska tro att vi inte har tillåtelsen att vara i våran fulla kraft. Och inte tillåtelsen att vara hela vi. Och Empa skriver här också att hon håller med, att det ligger djupt på något sätt och är väldigt känslomässigt. Så att det är, som sagt, det här är ett väldigt transformativt samtal. Så ni som kommer in här nu mitt i, tillåt er att skapa ett utrymme som är lugnt och skönt, där ni kan vara i det här fullt ut. Vi gör en resa ner i någonting väldigt smärtsamt tillsammans här. Men vi gör det för att lyfta det, för att känna det och för att kunna transformera det. Och för att kunna läka på riktigt. Ja. Och det som är lite intressant i allt det här är ju till exempel då det som jag gör nu med min resa. Och så är ju att självklart så blir ju jag, min kropp också, ett uttryck för det som jag försöker liksom ge mig in i det kollektiva. Och jag inser ju idag att det är ofrånkomligt. Man måste gå in i sitt eget sår för att kunna också göra någonting åt det yttre. Så att jag är också helt uppe i, rent privat, i att på ett sätt som jag aldrig har konfronterat det här såret i mig själv tidigare, att rädslan för total avvisning och att bli lämnad, att bli utpekad för att vara hysterisk, kontrollerande, svartsjuk, alla sådana delar som egentligen bara är uttryck som sker när man går in i sitt trauma och som inte är en del av en själv, utan som är ett uttryck för en enorm djupt rotad rädsla i att inte vara önskad här. Och som behöver tittas på för att få bort. Ja, verkligen. Och vi har så många år bakom oss av att gå runt det här såret, att förminska oss, att förtrycka oss, att sätta locket på, att låtsas som att vi är okej fast vi inte är det, att inte få dela våra känslor som då kommer ut i hysteri som inte är vår. Precis, som inte är sann egentligen, utan den är en del av det här liksom stackandet som vi har gjort. Och the too much woman, the too muchness kommer upp i mig. Att rädslan för att vara kvinnan som är för mycket, som tar plats, som är i alla sina känslor, som
och som därigenom inte får någon agens, inte får ta plats, inte får... Och Idun skriver här att det är jättemycket ångest som växer i henne när vi pratar om häxåret och utanförskapet. Och Gabrielle skriver också att det här är så aktuellt i hennes liv, mitt i hennes process. Mm. Så vi är alla här på något sätt just nu. Alla ni som samlas här idag, ni är här av en anledning med oss. Mm. Så att verkligen skapa det utrymmet. Anders skriver här också att det stora antalet barnvittnen som använder sig i häxprocessen, kommer det vara någonting som ni tar upp och pratar om här? Mm. För det är någonting som ligger varmt om i hans hjärta. Det finns så många nivåer. Mm. Och ja, det här med barnvittnena är ju verkligen en jättestor del i just trolldomsprocesserna som går att dra paralleller till idag också, liksom till det här någonstans fårflocksbeteendet. Att man blir det, och som också faktiskt går att dra lite paralleller till det här att det är många som vill kalla sig för till exempel häxa på svenska för att det är lite mystiskt, det är lite spännande, det finns liksom saker kring det, men man är inte riktigt man vet inte riktigt vad det egentligen kan leda till att man använder sina ord på det sättet. Och det var ju precis det som hände med de här barnen. De visste inte vad det kunde leda till att de angav sin mamma som häxa, trollkona, och berättade att det var systern flög på en gris till Blåkulla på nätterna och sådär. Det är en oskyldig okunskap och ingenting som någon, varken barnen eller de som inte, alltså, som gör det idag, kan beskyllas för på något sätt. Utan det handlar bara om, för till slut så barnvittnena tog till slut slut. Och de började också ta tillbaka. Det hände ju nere i Stockholm. 1676 så började några barn ta tillbaka vad de hade sagt, som bröt ihop i då Katarina församling där det skedde då, det sista. Då var det ju några av barnen som hade börjat inse vad som pågick och inte kunde. Men sen är det också att man går in, det här handlar om en masspsykos. Ja. Att man går totalt in i en övertygelse och sen är alla i det. Och så vet man till slut inte vad som är vad. Man vet inte vad som är dröm eller verklighet. För att energin av vad alla plötsligt tror på blir så stark. Så att vi någonstans går ju in i den delen av vår Matrix. Nu såg jag Matrix för någon vecka sedan här för första gången i mitt liv. Så jag tänker lite de termerna, för det är väldigt tydlig bild. Väldigt likt. Att man går in i den programvaran och tror. Plötsligt så blir nog nästan det en verklighet. Och man är också i sin tur rädd för att bli exkluderad om man inte håller med. Och också spär på den här historien. Absolut. Så där har man ju själva det som händer med barnvittnena då. Pågår ju idag också. Mm. Men just nu så är det ju inte barn, utan det är ju, det är ju vi också tillsammans. Och ja, jag drar ju direkt då paralleller till exempel det här att man vill kalla sig för häxa. Vilket jag inte beskyller någon för överhuvudtaget. Och man kan absolut tänka i de termerna att man vill göra det till ett rumsrent epitet. Men ta tillbaka makten över ordet. Precis. Och det tror jag är möjligt. Absolut att man vill skapa någonting nytt av ett ord som kommer ifrån ren och skär ondska enbart, som inte har någon historia. Det går absolut att skriva om och förändra precis vad som helst. Så länge man är medveten om vart det kommer ifrån och vad det har skapat. För att allt handlar om den här intentionen att se hela bilden för att kunna förändra, manipulera energi till någonting från mörkt till ljust. Så det krävs en enorm kraft, en enorm medvetenhet utifrån mitt perspektiv att använda sig av till exempel det ordet. Så att ja, det här med barnvittnena är väldigt spännande som fenomen idag också
Och det var fruktansvärt. Det är ju generationer som krossades då. Och som barn fick leva med hela sina liv. Att de hade angett sin mamma. Och hon... Mm. De såg henne bli av med huvudet. Liksom. Och när vi... För det jag hörde var inne på här är mycket av det kollektiva såret. Ja. Det är någonting större här än enskilda individers öde. För det här det är så... Och det sitter fortfarande i vårt kollektiv. Det sitter fortfarande i våra energier, i våra celler, i våran vardag. Skammen och skulden, rädslan. En av de sakerna som sagt är starkast i mig. Det är rädslan att bryta illusionen. Rädslan att peka på att det här matrixet som vi lever i. Det är en bild. Vi kan välja att kliva utanför det. Vi kan välja att läka de här såren. Vi kan välja att ta tillbaka makten över våra egna liv. För det är egentligen det vi pratar om. Att inte vara offer för den här historien som vi har med oss och som vi bär på allihopa. Utan kliva in i våran styrka och våga tala våran sanning. Och lita på att vi är hållna i det. Med rädslan för att bli dömda, bli slagna, bli avvisade är så enorm. Och den ligger och pyr här hela tiden. Och just närvaron och medvetenheten om det tror jag är så otroligt värdefullt. Och där det jobbet ni gör nu är jätteviktigt i det. Och jag ser här att på min sida så skrivs det lite grann. Så jag ska dela lite grann. Rosi säger att hon är jättetacksam. Hon har släkt i Älvdalen så att hon är otroligt tacksam för det ni lyfter. Att hon har hittat hit och hittat dig och hittat den här historien. Det läker jättemycket i henne. Lena säger att hon är så mycket igenkänning. Hon blev själv kallad för trollpackan när hon var liten. När hon var barn. Så det här är, liksom, det är så nära fortfarande. Det ligger liksom vi kan tro att det här är någonting som hände då. Men vi ska vara väldigt, väldigt medvetna om att det här är här också. Och Gabrielle skriver här också att häxkorset är någonting, hakkorset är någonting rent. Alltså det här har ju hänt hela tiden. Vi har använt olika, bara det blir använt tvärtom. Att ta makten över ordet häxa kan också skifta de här energierna, precis. Men att det måste göras med en enorm medvetenhet och en enorm närvaro. Och därför den historien ni berättar och det ni lyfter här är så otroligt viktigt för att vi ska kunna hämta hem hela den här historien och äga den fullt ut. Och vi skulle kunna prata i dagar om det här. Och du gör det, du pratar hela dagarna och är i det här. Jag känner att innan vi släpper taget om varandra idag, för jag ser ju hur mycket det här väcker med människor. Och vi kommer säkert komma tillbaka till fler samtal om det här. För det här är så, och det händer så mycket hos dig just nu. Så att jag ser att vi kommer absolut att länka ihop och ha fler sändningar. För det här är så otroligt viktigt och värdefullt. Ja. Men innan vi släpper taget om varandra idag, vad, om du skulle få sätta med egna ord på vad du ser är det viktigaste just nu för den här läkande processen som vi är i. Vad är det mest värdefulla? Vad är det viktiga? Vad är kärnan från ditt perspektiv? Vad skulle du, vilka ord skulle du sätta då? För att vi ska få med oss både som privatpersoner och som kollektiv. Vad är det handlar om för oss just nu? Att våga stå kvar i det. Att våga känna det som känns läskigt ju mer man får reda på. Att våga stå still i det. Och att inte heller slå på sig själv när traumat och väl börjar prata högt. Och där talar jag också utifrån helt eget privat perspektiv just nu. Men att det också rent kollektivt är så viktigt att det är en annan tid nu. Och det finns möjlighet nu som inte har funnits tidigare. För det har inte varit tid innan. Att gå in i det här, känna det fullt ut, titta på det. Och det som sker nu till exempel kring Paolo Roberto och den hatstorm både för och emot. Och det som jag har fått vara med om nu på morgonen. Att vara öppna för varandras olika sätt att se på det. Och inte skjuta ner varandra längs vägen.
utan öppna, stå kvar, låta det göra ont och våga tro på att det finns olika sätt att se på saker som berikar oss alla. Och vi är inte framme än, det är en process. Det kommer falla pusselbitar längs vägen som ingen av oss än så länge har koll på. Och att det är helt okej. Och det jag hör dig säga, Anna, är att våga spräcka bubblan av illusionen av separation. Vi är inte emot varandra här. Nej. Det är inte det det handlar om. Vi alla navigerar just nu i att försöka hitta in, hitta djupare och öppna upp för den här läkningsprocessen. Och självfallet triggar vi varandra i den här processen. Det går inte att komma ifrån. För vi måste ner i såret, vi måste ner i triggningarna för att vi ska kunna läka. Och så otroligt starkt, det vibrerar i mig, dina ord av att våga stå kvar. Våga stå kvar i allt som känns, allt som är. Och se det större perspektivet i det. Tillåtelsen och förlåtelsen för mig, för dig och alla vi möter på vägen på den här och resan. Och våga känna också, alltså våga uttrycka det som känns. Utan att vara rädd för att bli avvisad och lämnad i det. Utan våga lita på att det finns fler som ser igenom den här illusionen. Och som kommer stå kvar under tiden det verkar. Och även när vi är rädda, för det är vi. Även när vi är i den djupaste av rädslan, så sträck ut en hand och vet att ingen av oss är ensamma. Det är bara genom att sträcka ut en hand som du kan hitta någon som kan ta den. Så länge du stänger in i dig själv, stänger in i dina känslor, så ger du ger du ingen i möjligheten, ingen i världen möjligheten att möta dig där och få visa att du är sedd, du är hörd och du är älskad precis där du är. Och det är okej att känna allt det du känner just nu. Och det är så här vi spräcker illusionen, genom att ta varandras händer och visa att vi står här tillsammans. Inte mot varandra, inte i konkurrens till varandra, utan tillsammans i kärlek för att bygga, läka de här såren och bygga ny värld ifrån den läkningen. Tack så otroligt mycket. Tack själv, Lina. Och om man vill följa den resan du är på just nu, de här 5 veckorna och de stora resan, vart gör man det på bästa sätt? Det är ju, jag är ju mest, jag skrev det på min Instagram och i stories igår att jag har inte gått in i ett maniskt publicera story mode, utan det är en loggbok nu. Min Instagram, Instagram story och min Facebook-sida är min loggbok under 5 veckor framöver. Och det kommer loggas mycket för att jag ska ha material att arbeta med sen när jag stänger ner allting efter midsommar. Och börjar skapa i min egen bubbla. Så att jag kommer finnas tillgänglig både för DMs och konversationer och möten och så. Där på Instagram under de närmaste 5 veckorna. Och sen i stories och vloggar och kommer hända mycket. Jättefint. Jag ser otroligt mycket fram emot att dela den här resan och som sagt att få mötas igen för att se vad det är som händer och bara känn all min tacksamhet, all min kärlek och all styrka som det innebär att veta att vi inte är ensamma. Och tack allihopa som har varit med oss här idag. Jag ser att ni har varit jättemånga här och ni har varit jättemånga på min Facebook-sida. Idun delar här också att hon ska läsa en 15-poängskurs precis som just häxprocesserna i sommar. Så att det är jättespännande att synkroniciteten liksom kring det. Så att självfallet ska ni länka ihop här också. Hon är jätterädd för vad det här ska väcka och vad det kommer stå i. Så att jättemånga... jättemånga händer som bara länkat ihop för att här det är och verkligen, jag vill inte göra det här själv. Så. Jag vill göra det tillsammans. Det är bara tillsammans vi löser det här och löser krampen och tinar det här. Verkligen, så låt oss tina våra hjärtan tillsammans och låta den här flödet av känslor få komma så att vi kan läka på riktigt. Tack så jättemycket till dig, Anna, och till alla er andra.
Ha en fantastisk söndag och om ni kan så ge er det utrymmet ni behöver. Som sagt, utrymme är kärlek här och de känslor som har växt, skapa så mycket utrymme ni kan för att låta dem vara. Det är en gåva till er och det är en gåva till oss allihopa. Tack. Tusen tack. Kram. Kram.